Så får man göra om man kör av sin växelväljare och växelhörare. Det är inte bra. Fråga farbror Henrik själv. Han har sparkat hem från Eriksberg. Och det är, ja, vad kan det vara? 4-5 kilometer kanske på sån här vidare. Det är som man blir trött i alla fall. Ja, jag kan cykla. Ja, han får skjuts lite grann i alla fall. Det är helt elak jag inte. Hjälp den här lyktstolpen. En lyktstolpen så trampar jag. Precis. Ja, nu kommer en bil. Vart ska vi nu? Nu ska vi höger. Kom till bilen.